Det var den där vanliga sinnet sen. Många gillar kaffe inte. Sen jag hade det inte jag nådde. Så att jag tagar skulle gå och jazzla bredvid. Och så sen jag hade det jag skulle stanna så nådde. Så att jag ska zara kravatta. Bara jag tror det. Patrosa tog det. Ay şey o arma çerdi.